Då ska vi ta och Survey Crew Parts. Där ska vi åka. Fast först åker vi hit. Så här gör vi. Så här gör vi nu. Nej, det gör vi inte alls det. Det var dumt. Det var dumt. Vi ska göra så här. Så. Plötsligt hade jag massor med ammo och allting. Det var superbra. Och nu ska vi åka dit. Det är inte alltid det bästa att göra. Ja, så var det pulver och ekon också. Ja, här mål. Nej. Bästa killen. Det var det mest failade jag har sett i hela mitt liv. Men det var ganska kul. Okej. Okay. Jag gör det här. Water. Need water. Jag har fullt på båda. Men hallå, siktet. Det är så.
komma upp där. Måste jag ha servicrew-grejen, jag måste ha den. Jag har bestämt mig. Jag vet inte, så här blir så bra. Typiskt dumt ställe att besluta sig på att man ska vända. Men, ja. Alltså, vad har jag? Den här kulen. 900 behöver jag för den. Keep the car safe. Certainly, yes. You know I would never leave her side. So, come in. Hörni? What say you om jag säger såhär? Nej! Skit! Så känner jag ungefär. Vad bra det går. Allting blir bara fel hela tiden. Lite långsam. Man måste ju liksom planera det där när man ska göra rörelser. Så vill man liksom inte riktigt acceptera att de är så många. Det är svårt då. Det är svårt att ta det. Aha, nu har de stängt av allting. Okej. Okay. Lite töntigt tycker jag. Men okej.
attack! Det är han som gör det. Det har inte jag fattat. Vad du spelar med? Men rövhåla. Okej. What? Det där var inte ens meningen. Okej, hur gör jag nu då? Kan dricka lite vatten. Fail patrol. Fail patrol. Alltså. Så himla störigt. Så fruktansvärt frustrerad. Hur många gubbar finns det i det där stället egentligen? Det är 7 gånger värre än en sån där stinkam grej. Och det var ändå det svåraste. Det var inte så himla svårt jämfört med det här. Det här var ju helt stört. Vad är grejen liksom? Det kan vara så att jag behöver lite mer ammo. Jag vill impala dig. Dig vill jag ha. Så ja. Så. Dricker vi lite vatten.
10 rövhålar. Helt galet. Kan jag få ett vapen eller någonting så jag kan göra någonting åt det? Jag kan inte göra det, jag kan inte ta den. Utan någonting, det går inte. Jag får åka tillbaka till Gurtlöscher. Fail. Ska ha det där stället alltså. Jajamän. Nu kommer jag igen. Jag ska skjuta sönder dem tror jag. Thank you.
Don't stray. Yes, gladly. It is my sacred place. Okej. Varken loot eller gubbar är kvar. Ja, det var ju också ett sätt att typ inte få loot. Jaha, men hur... Måste jag köra bil in också? Så det här var helt meningslöst, man. Vi är en kämpaket som jag ser. I
Men alltså det här. Förbannade survey crewen heller. Jag hatar det här spelet. Vad är poängen med inte alltså? Idiotier. Så hjärndött så jag fattar inte. Och den här förbannade musen. Dra åt. Alltså, hur svårt ska det vara att fatta? Nej, det gick ju inte det där. Så det var ju en stor, fet, rövig fail som man ska dö 14 gånger på. Så himla meningslöst, alltså. Kan man inte ens komma in dit? Vad är grejen? Survey crew. Hur i hela friden ska jag veta vart den är så att jag kan få alla sådana där ställen på kartan? Ska jag springa omkring och leta? Sen så när jag tyckte jag gjorde det där uppe, ja, då skulle det vara något. Jag var tvungen att köra in bilen som jag fick reda på. Alltså. Töntigaste i år. Okej, så survey crewen lär ju ligga här, gissar jag. I'm going. Wait here. Yes, I will protect her, Saint. But don't be long, please. If I had some better tools. Strap in. Opus is ready to eat blacktop. Åka tillbaka då. Gör den där vägen. För bilen skull. Ja, jag gör det.
Det här gameplayet var ju sämsta gameplay som någonsin existerat, i vilket fall så spelar ju liksom ingen roll vad jag gör, för det är ju... Jag kan ju hoppas att ingen någonsin ser på det. Då börjar vi om. I den här stället har jag ju varit. Här har jag ju varit, inser jag ju nu. Ångest, jag orkar inte. Vart kan det survey crew vara då? Va? Töntigt. Vad här kanske? Här nere har jag redan varit också. Aj, aj, aj. Åh, vad ska man göra? Vad ska man säga? Vad ska man... Gita. Har han för survey crew delar? Där var det en. Så går vi och åker vi dit och så sa vi hela gitställena. Survey crew, jag vill veta vart allting är någonstans. Det var ju här. Är det med huvudet?
Survey crew, parts needed, bla bla bla. Och så kollade jag runt. Jag hittade ju en som det stod survey crew på. Nu. Men det här blir läskigt. Say I say, ne? Drive to the Eastern Tunnel, svarar jag. Gör någonting kul. Jag hade, den var ju här. Ja, men då gör jag väl det då, så har jag gjort någonting vettigt med det här gameplayet. Det är fantastiskt, vad dåligt det går idag. Show what sits on the hood! An ornament of great power for us! Truck.
Are you away on one of your long journeys inside your brain? Are you well enough to drive? Oh, it's one of Scrotus's convoys! Ta dem, nu skiter jag i det här. Så det är så himla fel idag så jag... Ja men kom då, kom då. Så jag hatar dem. Kommer ni att sabba här? Fix it up. Sure, will do. Är det kört? Fick jag inte komma igen heller. Helt meningslöst alltså. Shit, sitta och spela spel och sen inte lyckas med någonting alls överhuvudtaget. Allting bara fuckar upp hela tiden.
needs some stones to tear transport oil and gasoline. Like these convoys do. Alltså, jag orkar inte. Då ska... Men sluta vara så himla svår att kontrollera nu då, bilen. Hurry up and fix the car. I'll do my thing! Time. Thank you.
typ sämsta dagen i Mad Max liv. Har vi just spelas in. This opens from the inside. There's an opening, huh? Over there. Huh? Big enough to slide through. Ba-da-ba. Stay here. I'll go. Så, kan vi lyckas med något? Skäms ju för det här. Knappt lägga ut det, men det var lite roligt också. Should be over here. Tur att kärnböcket typ kan tänka, för det kan ju inte jag i alla fall. Så smart jag. Fattar inte ens. Joy to us! You made it! Does it open? Oh, raise me! Raise me! Ja! Kan jag köra dit då, eller vad ska jag göra? Jag fattar inte. Kan man köra igenom då?
premiere attacks. Hello. Get rope you. Get rope I'll use the car to push it out. Nej, ska jag putta på? Ja. Yes, yes, she's moving. Steady paddle, dancer. Oh, full stop. We have to clear the path. Let's use the harpoon. Så det var en scrap om jag känner det. Så att jag är med. Självklart var det en scrap. Scrap, scrap, scrap. You know I would never leave her side. Something's wrong with the eyes.
Ja, ah, då får vi lite stål då. Träffa nästa. Yay! Hope. We get some of this stuff. That steel would make beautiful wings for the magnum opus. Ja, det här var ju det sämsta i världshistorien rent spelmässigt, så typ. Way to go.